Vi har blivit inbjudna här för att berätta lite om vår erfarenhet av att jobba med Evertrail på Skåneleden och fyra skånska strövområden. Nu ska vi se vad vi har den här. Och jag heter Lena och kommer från en stiftelse som heter Stiftelsen Skånska landskap. Och vi har då 19 strövområden utspridda i Skåne, som ni ser på den här kartan. Där vi har en infrastruktur uppbyggd då med stigar och cykelvägar och ridslingor och grillplatser och utsiktsplattformar och så vidare för våra besökare. Och tre av våra områden är bemannade. Och i ett av de största då, Fulltofta, där har vi också ett naturcentrum. Och har utställning, café och aktiviteter kopplat till det här. Och vi får då pengar från Region Skåne för stor del av vår verksamhet, men är en självständig stiftelse i övrigt. Sen i Skåne, som många känner till, så har vi också en lång vandringsled som heter Skåneleden, som är drygt 100 mil lång. Det är det orangea på den här kartan. Och det är Region Skåne som är huvudman för den här leden. Men regionen har då sedan gett stiftelsen i uppdrag att utföra vissa saker i det här uppdraget. Och i delar av vårt arbete här anlitar vi Kenneth för att jobba med detta. Så just överlåter jag åt dig. Det stämmer bra det. Kenneth Johansson heter jag och jag jobbar då som... Jag jobbar då som entreprenör med friluftsliv och framförallt med leder och vandring på olika sätt och vis. Och ett av mina mest betydande uppdrag är att assistera Region Skåne och Stiftelsen Skånska landskap med samordningsarbetet och runt Skåneleden. Och det innefattar bland annat mycket kontakt med kommunerna. Där är det 28 kommuner ut med leden som har Skåneled, och det är de som då sköter leden rent praktiskt, alltså skötseln. Och som ni ser så är det då över 100 mil led idag som är fördelat på 5 delleder och som täcker stora delar av Skånes fantastiska natur- och kulturlandskap. Men den är under ständig utveckling, både längdmässigt sedan slutet på 70-talet när den installerades för första gången. Uppe i nordöstra Skåne så har det hänt en del. Den blir längre och längre, men vad som är viktigare tycker jag, det är också att där nu äntligen har blivit möjligheter att också jobba med kvaliteten och innehållet. Så att det ska förstärkas när det gäller skyltning och organisation och så. Ja. Lite om vår resa då till att jobba med den här appen Evertrail. Jag ska fråga först, hur många känner till Evertrail? Några stycken. Och av er som känner till, hur många har jobbat med appen? En, va? För vår resa började egentligen när vi gjorde om vår webbplats, så det gäller då både Skånska landskap och Skåneledens webbplats, två olika webbplatser, för drygt 2 år sedan, och den blev klara lanserad för 1,5 år sedan. Och då kom ju den här diskussionen, hur mobilanpassar vi webben? Vi gjorde då det valet som flera har pratat om här tidigare, att göra vår webb responsiv. Så att allt innehåll som du ser på en stationär dator eller på en dator, det ser du också i din surfplatta eller din mobil, och innehållet anpassas efter skärmens storlek. Så det är exakt samma innehåll, men det anpassas olika. Och det här innehållet är ju då också väldigt mycket gjort för att inspirera för ett besök eller en vandring och för att planera. Så det är ju mycket ett innehåll som man inte tar till sig ute i skogen. Eftersom vi har det här problemet som många har nämnt, att vi har ju dålig täckning ute i naturen. Så här jobbar vi mycket med kartor och bilder och olika filer som man kan ladda ner. Och sen samtidigt har vi den här diskussionen kring hur vill vi ha guider för de som är ute i fält där vi har dålig täckning. Och satt i samma situation som Vattenriket berättade här, att vi hade ingen budget i det här läget för att överhuvudtaget tänka på att ta fram en app.
Och samtidigt så vill vi ha den här möjligheten. Och då fick vi nys om Evertrail. Nu tar jag fel igen. Motsvarande här för Skåneleden ska jag också säga med webben där. Såg att flera vandrare, både internationellt och svenska, använde den här appen som då är gratis. Tyckte att det är värt en chans att testa det här. Att inte uppfinna hjulet igen utan att faktiskt använda ett verktyg som verkar fungera och användas av vandrare. Och göra det på test för Skåneleden och 4 av stiftelsens strövområden. Och innan vi går vidare så tänkte jag bara visa helt kort en liten film som är vad Evertrail är för någonting. Question. What do you normally do when planning a trip, vacation, or outing? You search on the web and find thousands of related links. You click on one that looks relevant and interesting to you. You find some good information, and you want to take it with you on the trip. But how do you take it with you? Maybe you email the information to yourself, or you print out the web pages, but that takes forever. You might lose the printouts in your planning or traveling. And when you do arrive at your destination, you feel awkward or burdened by carrying around a bunch of paper. Even worse, you still get lost on your trip, since those printouts can't tell you where you are. We hear you. Introducing the world's first truly mobile travel guide from Evertrail. Guides are paperless and know where you are. Let's go back to search results and click the Evertrail guide link instead. Here you will find a great guide, written by an expert, constantly updated with current information, and complete with photos, video, a detailed map, with points of interest, votes, and comments from other travelers, all viewable for free online and for purchase to your phone. You can preview all of the points of interest on a full-sized map. When you're ready to take the guide with you, simply click Download to Phone. When you open your Evertrail mobile application, you will find the guide on the home screen instantly. You can view the guide details, map, and points of interest on your phone. The experience is specially designed for travelers on the go and takes advantage of the smartphone's many features. For example, and perhaps most importantly, using the phone's GPS tracking capabilities, you can see where you are relative to the guide's map and avoid getting lost. You can also record your own route, pictures, and comments if you want to preserve or share your adventure with friends and family. Thousands of travelers from all over the world are already sharing their travel stories every day at evertrail.com. Evertrail Mobile Guides, now available for free online and for purchase within our mobile app. Så ja, då har ni fått en liten introduktion här av verktyget, va, som väl säger rätt så mycket på ett underhållande sätt också dessutom. Så att vad vi har gjort här då, det är att vi har tagit fram ett antal guider för Skåneleden, 6 stycken. Och då får man som besökare, hittar man då det här på webben där man får rutten, sträckan man ska gå och de points of interest som man har lagt in längs vägen. Och Evertrail är ju lite av en community, kan man säga, där många som använder sig av det här själva liksom trackar, spelar in sina egna vandringar och publicerar och delar ut på Facebook med flera kanaler. Va? Och det gör det väldigt socialt också, kan man säga. Så, och det är de två nivåerna där finns egentligen, att man kan spela in en rutt och man kan trycka på publicera och sen har man den framme så här. Och sen så finns det liksom en mer avancerad nivå, och det är att producera en guide där man då har en officiell avsändare och där guiden också går igenom en
granskning av Everytrail. Man kan alltså inte bara publicera den på egen hand och så vips den ut, utan den granskas av Everytrail också. Så att det är en viss kvalitet som krävs då för att de ska godkänna det, såklart. Ja, vi kan väl trycka vidare. Så första steget är då att, som ni såg precis, att man kan läsa om de här guiderna, om de här rutterna på webben. Så där hittar man information och man kan då inspireras och av det och planera sitt besök, sin vandring efter det. Och det kan man då många nöja sig med. Att okej, that's it liksom. Det är bra på det sättet. Men steg två då, det är för de som vill ha med sig den här guiden i fickan under själva vandringen. Och då kan de göra som så att de kan skaffa ett konto på Everytrail gratis. Och sen så väljer man då att ladda hem appen, va? Det finns en app då. Och den finns till Android och till iPhone, den här appen. Den finns också faktiskt i två versioner, ska jag tillägga. Så att det finns en gratisversion och sen finns där en Pro-version också. Och Pro-versionen är inte särskilt dyr, utan den kostar typ 28 kronor tror jag den kostar senast jag tittade. Och den kan jag rekommendera för er som liksom tycker att det här är kul och sådär, att använda Pro-versionen. Den har vissa fördelar. Man kan spara ner kartor och guider offline, så att man har tillgång till dem offline sen. Vilket är ju fantastiskt. Jag var i Spanien här för 2 veckor sedan och skulle navigera runt där lite i bergen. Och då hade jag liksom laddat ner kartan i förväg från bland annat Everytrail. Och det är Google-kartor, men de kör också med OpenStreetMaps och OpenCycleMaps är ju rätt hyfsad terrängkartor där det är kartlagt någonting, så att säga. Oftast är det ju det. Så att Pro-versionen är att föredra. Och då får man då ner också, så att man, när man har tryckt på den här knappen i webbfönstret, att man sparar ner guiden, så synkar kontot på webben med appen. Va? Så har man sparat ner guiden där, så dyker den upp sen i telefonen också när man öppnar appen. Liksom. Och som sagt, har man då Pro-versionen så har man tillgång till det här också utan att behöva vara uppkopplad. Va? Och då ser man stegen när man, som vi rekommenderar, sin egen position genom GPSen och de här points of interest som vi har valt att presentera längs vägen. Och det kan vara allt ifrån var man äter en god pyttipanna till var man stiger av bussen eller hoppar på bussen eller vindskyddet eller toaletten eller parkeringen eller vad det nu än är. Va? Så det är lite olika grejer. Vi har liksom också en tanke bakom det här i ett större sammanhang kopplat till den informationen som finns på vår webbplats. Ni vet själv hur människor fungerar idag, de flesta av oss. Vi har ont om tid och att söka information och sådär. Vi vill ha saker och ting serverade. Va? Så vi har gjort som så att vi har börjat producera liksom vandringsförslag då, som ligger ute på skåneleden.se. Och de är väldigt populära. Det uppskattar våra besökare. Några konkreta förslag om var man ska ta vägen. Liksom. Därför att man inte har tiden eller kunskapen om att liksom planera på egen hand. Och då får man en liten text om vad man kan se ut med den här sträckan vi föreslår. Och sen ser ni att man får en liten faktaruta också.
distansen och hur lång tid det tar att gå där och hur man kommer dit med Skånetrafiken då, vilket vi tycker är viktigt att man kan. Och sen så ser ni också att där finns en indikation på om där finns en sån här guide till smartphonen som där det finns länkat till att man kan ta del av det. Så att det är en lång process här med olika infallsvinklar på hur man kan använda och lyfta fram den här möjligheten att ha guiden med sig i fickan. Här ser ni då ytterligare ett exempel på hur det ser ut i webbläsaren direkt från Evertrail. Just den här biten av Skåneleden från Brösarp till Kivik. Och jag kan hinna säga några tekniska grejer. Alltså när man producerar en sån här så kan man ju då, beroende på vilken lokalkännedom man har såklart. Man kan ju själv gå rundan och spela in den med sin Evertrail-app på sin telefon. Och lägga till de här points of interest ut med vägen när man hittar sevärdheter och så. Och de presenteras ju också med bild, med text. Man kan lägga in film också om man vill det. Och man kan lägga in ljudfil också om man vill det. Men under produktionen så kan man också till exempel, man kan sitta och rita in rutter på kartan om man vill. Det blir lite pilligt. Då är det bättre att i så fall ha en GPX-fil som man kan importera in i verktyget. Och sen så sitter man och skapar points of interest manuellt så att säga. Så det finns lite olika möjligheter. Och här ser ni lite, vi har bläddrat ner lite på sidan så att säga. Så här är lite om de olika points of interest. Och man får då via Evertrail också den här översiktskartan nere till höger. Och en liten lokal väderleksprognos på köpet. Och ni ser att texten är både på engelska och svenska. Det är ett krav som Evertrail har i nuläget att vara engelskspråkigt, att det ska komma först. Och det passar ju alldeles utmärkt också i det här i vårt tankesätt runt att utveckla Skåneleden och också öppna upp den för besökare som kommer från andra länder och hit och turister till exempel för att vandra. Och som sagt, här ser ni en liten actionbild från spåret. Mycket smidigt att ha med sig i telefonen. Så länge den är laddad och inte lägger av. Det har ju hänt att folk förvillar sig när batterierna tar slut. Därför att man är så intresserad eller fokuserad på det här och inte kan läsa en vanlig papperskarta eller så. Men det är en annan femma. Jag ska inte gå djupare in i det här nu. Vi tycker då att vi kan vara ganska nöjda med den statistiken vi har. Vi har producerat de här Evertrail-guiderna nu. Ja, man kan säga sen årsskiftet 2011-2012. Så ungefär 2 års tid har de som har varit ute längst legat på plats. Sen har vi liksom några tillkommit efterhand. Va? Och som ni ser då så är det 2 500 gånger som de har laddats ner. Och på webben har de beskådats 15 000 gånger. Och det är en ganska bra siffra. Vi kan ju säga där också, eller mycket bra siffra skulle jag vilja säga. Vi kan ju säga där också att det är intressant, lite beroende på vilket område man väljer att lyfta fram. Alltså vilken del av Skåneleden. Är det mer
tätortsnära, alltså mer sydvästskåne, så där Rummelåsen öster om Lund och så där, som är lite lättillgängligare för Malmö-Lundabo, så är den betydligt mer nerladdad, alltså fler antal gånger än guider som ligger kanske lite längre ut i periferin på Österlen eller i norra Skåne till exempel. Och vi tror också att en del, vi har ju märkt att vi har en ny målgrupp på leden som springer, inte vandrar utan springer, ja, med trail running, och de är ju också många av dem väldigt teknikvänliga och har tagit åt sig liknande appar på löpsidan, Runkeeper och allt vad de heter. Så att jag tror att det är många som uppskattar och väljer det verktyget från den målgruppen också. Jag ställer en fråga då. Hur är det skillnaden mellan Evertrail och Endomondo? Det är också en app med liknande funktioner, är det inte det? Ja, där finns ju olika versioner på verktyg som har liknande funktioner så att säga. Vi introducerades för Evertrail tidigt och liksom tyckte att de kändes seriösa och trovärdiga och också stabila och hade liksom följare och användare redan då. Det har vuxit stadigt. Så att det är väl lite en smaksak så där och vad man tycker, och men också att man ser att det är en aktör som liksom är stabil och som har funnits med ett tag och som man ser utvecklar och uppdaterar sin app kontinuerligt och jobbar mycket med det. Liksom. Ja. Och sen då, så det var du Skåneleden, de här 6 guiderna. Sen har vi då gjort 4 guider för 4 av stiftelsens strövområden. Och då har vi ju satsat på de 3 områden där vi har bemanning. Så att de utgår från den bemannade platsen. Och i somras gjorde vi då också en Evertrail guide för ett nyinvigt område en mil söder om Malmö, Arresjön. Som vi invigde här i september, och inför den invigningen stod då fram en Evertrail-runda för Arresjön också. Och det är lite kortare vandringar än de som vi har tagit fram för Skåneleden, för vi ser att det är lite andra besökare. Så att här är det guide eller turer som är mellan 4 och 6 kilometer långa. Och där man då försöker ha dem i natur som är fin och där det finns intressanta saker att titta på, såklart. Och sen försöker vi ju berätta och marknadsföra de här guiderna självklart i anslutning till på webben där vi berättar om strövområdet. Vi försöker ju berätta om den i andra sammanhang för att nå andra grupper. Vi har ju boende i flera av våra områden som man kan hyra stugor, och då försöker vi självklart lägga upp dem där. Så att planerar du att ha en weekend i någon av våra stugor och det finns en guide i det området, så berättar vi såklart också om vandringen här som ni ser till höger. Och ute i fält är det också så att vi försöker berätta i de områdena att den finns, och de stora informationstavlorna i våra områden, där är det oftast hyfsat okej täckning precis vid de här angöringsplatserna. Så att man kan ladda ner guiden här för att sen ge sig ut i skogen. Och tittar vi då på statistiken för våra strövområden, så har vi då samma här, att vi började med guiderna precis i slutet av december 2011. Så att det är ju två år ungefär vi har haft dem, där den sista tillkom i augusti då. Och då har vi haft drygt 1000 nedladdningar där man aktivt har laddat ner till sin telefon. Och 12 000 drygt som har tittat på guiderna på webben. Så vi känner väl också att vi tycker att det här är ett bra verktyg att fortsätta jobba med. Så ser vi målet för nästa år, både när det gäller Skåneleden och Skånska landskap. Så har vi planerat 2 guider för Skåneleden. Där vi också kopplar de här vandringsförslagen till guiden, så att det blir ett paket. Där vi också har diskuterat möjligheten att göra det eventuellt kopplat till ett boende, så att det blir en längre vandring än en dagsvandring. Och för Skånska landskap då planerar vi också 2 stycken nya
guider och kanske göra lite längre där än de här korta vi har haft. Och kanske också ha en av dem kopplat till ett boende. Så den som vill kan få en guide och göra en del dag ett. Sova någonstans och sen göra del två dag två. Så att vi tänker fortsätta köra på det här. Mm. Har du något mer att tillägga? Ja. Jag tänkte jag skulle bara säga det också att vi jobbar på olika sätt också för att få ut Skåneleden i de här verktygen. Va? Så att det gick ett projekt ett interregprojekt tillsammans med danska och norrmän under namnet Rekreativa Rutter. Och där producerades då en app i det projektet och regionen var ju med där och ett antal kommuner också. Så att där gjordes en app som heter Scandinavian Trails. Så de av er som är intresserade kan ta en titt på den också. Där finns Skåneleden med och grundtanken med den är att koppla till turistdatabaserna, alltså CBIS. Så att man ska kunna se sevärdheter, matställen, övernattningsplatser och så ut med leden. Och de här kopplingarna till de där turistdatabaserna är inte alltid så lätt. Men det verkar faktiskt som att de efter mycket om och men har fått riktigt bra kläm på det nu. Så att senaste gången jag var inne och tittade. Sen vill jag rekommendera ett annat verktyg också för er som är intresserade. Som är liknande Evertrail som heter ViewRanger. Ett brittiskt. Skillnaden med dem emellan är väl marginell, men man kan väl säga att ViewRanger har varit en högre inlärningströskel på. Evertrail är väldigt lätt, även de som inte liksom är så kartbegeistrade eller outdoor-fantaster har ganska lätt att lära sig det. ViewRanger är lite knepigare att lära sig. Men fördelen med dem är att de har till exempel riktiga kartor från Lantmäteriet. Så du kan alltså ladda ner de här 1-50 000 terrängkartan och få ner den i din telefon eller på din platta. Och det är sak samma där. De har avtal med många länder i Västeuropa. Så att ska du till Spanien eller Frankrike och vandra till exempel och behöver bra kartunderlag så kan du också ha nytta av den här appen. Och både på Evertrail och ViewRanger så ligger också Skåneleden samtliga etapper ute som rutter så att säga. Inte som fördjupade guider som vi pratade om precis utan som rutter. Så att man kan se Skåneleden dyka upp där också som rutter alltså. Några questions?